Ett. Två. Kör. De är iväg snabbt mitt i banan. Nummer tre, Fashionable Dance. Varit galopp för nummer sex, Poigi. Upp där bakom fram nummer fyra, Express Yourself. Första häst i andra spår, sju, Heavenly in Love, som blir tredje paret invändigt. Då blir det första utvändigt för två, Appia Express. Vi har där också på innerspår, nio, Queen Håleryd. Utvändigt finns fem, Princess Charm. Likten lucka till Wild Gospel. Där har vi också en galopperande Catch 22. Lucka till 6 Poigi, samtidigt som Fashionable Dance kommer upp till halvvarvet på 18,4. Följer i ryggen 4 Express Yourself. Första häst i andra spår, Appia Express. Invändigt som tredje, Heavenly in Love. Andra utvändigt, där sitter 5 Princess to Charm. Har i sin rygg Queen Håleryd nummer 9. Ner på innerspår då, Princess to Charm. Ut i andra spår har de letat sig. Det är Heavenly in Love. 1000 meter, dit kommer Fashionable Dance på 17,8. Appia Express är på utsidan. Rygg på ledaren, Express Yourself. Galopp för 7, Heavenly in Love. Invändigt finns nummer 5, Princess to Charm. 9, Queen Håleryd. Där bakom har vi också med Waxen. Liten lucka till Wild Gospel. Vi har dem nu ut på den sista borta långsidan. Diskvalificerad nummer 11, Catch 22, Rauno Pöllönen. Ut på den sista borta långsidan. Vi har där framme Fashionable Dance, Appia Express pressandes på utsidan. Upp som tredje, nio, Queen Håleryd. 1500 meter, då trycker de på Pelle i botten där borta på långsidan. 17,0 när vi nu ska in i slutsvängen. Leder gör nu Appia Express. Där bakom följer Fashionable Dance. Upp som tredje, Queen Håleryd. Vi är i slutsvängen, 400 meter hem mot Appia Express. Leder Fashionable Dance här som andra, fram där i andra spår Queen Håleryd. Vi har 300 meter hem, leder gör Appia Express. Queen Håleryd ut i tredje spår där bakom Fashionable Dance, Appia Express, Fashionable Dance, Queen Håleryd mitt i banan, Appia Express med greppet. Fashionable Dance provar här ute i banan, så även Queen Håleryd, men 100 meter till mål, en längd till godo. Det har nummer 2 Appia Express vinner före 3 och 9. Ja, jag frågade Daniel Weirstein om kombinationen på färgen på Stall Kenny, som han har någon koll på. Var det någon fotbollslag som han liknade? Ingen som helst koll, säger du? Nej, inte lika bra som genomsnittssvensken. Men den här var bra. Ja, verkligen. Hon skötte sig framförallt väldigt bra i volten, som jag var orolig för. Och sen har hon bra styrka, så att hon krigade på bra och vann på jättefint sätt, tycker jag. Ja, och dessutom har du ett helt gäng som är här. Det är väl roligt när man kan få ihop ett så här. Ja, jättekul. Och alla har varit med ända sedan hon var föl. Så att de är nog glada nu att ha sett den ända sedan hon var jätteliten. Då ska vi se. Först grattis, men sen ska vi få se om vi kan få till en liten segertavla med allihopa. Ja, men det gör vi. Absolut. Grattis. Tack, tack.